En någon slags mango. Eller? Ja. Men hon kan inte synas. Så vi hoppas att hon inte kommer då. Vi sitter på Jukkes musik nu. Då tar vi bort Varför kryper mamma? Ni ser inte pappa.
Alltså, det är bara att de inte vill vara med på YouTube. Nej, hon vågar inte. Noel åker hem. Och Ebba sover. Och snart ska jag sova. Och hej då.